har tagit en paus. Åker och handlar mat. Det blir spaghetti med köttfärssås. En rätt som alltid får gomseglet att dansa. Och på tal om italienskt, match nummer 5, Derby della Laterna, Sampdoria Genoa. Åh, vilket möte. En sån där match som lever sitt eget liv, hur tabellerna än ser ut. Den här matchen ska vinnas från båda sidor. Genoas kontrakt är dock inte helt klart, men Sampdoria, ja, de hänger där i ingenmansland. Värdet hamnar helt klart åt höger. Genoa sträckas för lågt. Det är en helt öppen tillställning. Och då är kryss 2 det bästa alternativet.